Räcker vi klara ut spelet? Är planen. Vi är på floor 10. Fixa det här. Hej också. Tjena Empress. Tog lite sovmorgon. 5, 6, 7, 8, 9. Vi ska 8 East och 3 North. Eller 2 North. 8, 2. Ja, exakt. Se hur det går. Ah, så där blir man kanske. Det hade varit fint. Kom jag ju typ 3 timmar sent. Har ju tappat. Do my pick doesn't work on floor 10. Okej. Då tror jag att jag faktiskt fuskar lite bara för att se vart starten är. Var är starten på floor 10? Ser ut som starten är är på 0-0. Be immortal, work forward, be returned to the mad overlord, and be spared. Teleport back to castle. Ja, okej. Då verkar det som att... Noll noll är... starten. The script is on. Be it known that you are trespassing on the property of the Archmage Verdna. There is no possible way that you can possibly get through my defenses, let alone defeat me in battle. So sure I am I of this, that I give you this clue. Contra Dextra Avenue. Okay. P.S. Trebor sucks. Music intensifies.
feral entity. You surprised the monster, Will of the Wisp. Åh, snyggt. Vi fick fram allt. Så, Will of the Wisp. Draken har fortfarande bättre loot table. Oj, där händer det något. One group of guards have been defeated, but there are many more. Turn back while you can. Ja, det är det. Så att det är det som kommer att ta tid. Gissar jag på. Men jag fixade dispellen igår. Jag fixade donera 40 000 till templet igår. Tog också lite tid. Genom att donera menar jag att spendera guld där genom att låta folk dö. Så att de behövde återupplivas. Mages vet jag ju. Ja, jag vet. Det var konstigt att det stod i donera, men de menade ju. Man skulle spendera pengar där, och det var inte så bara.
Master Nina 46. Fått den. Den maxad. Master Nina 70, ja. Oh, don't surprise us. What? Bahala. One hit kill. Hits mortar för 89. Se om spelet autosparade just innan. Fire Dragons, ja det tar jag hellre. Och man kan ju till och med ha bra loot. Fram.
höll på att rita fel. Leather-clad men. Thieves. Veta allt om dem. Seriöst. Cure poison. Back to... Nej! Ah! Det är inte... Det är en... Vi hamnade i början. Det är lite drygt. Level 10. Observed. Deduced, tack. Ska försöka döda dem också. Vi går inte på den där utan det är farligt. Det där är teleportruta. Okej, vart hamnade vi då?
Okay. Bien. Han flydde. Jag tror vi han ser att det var en blib eller någonting. Jag tycker inte om att du failar teleporters. Sluta med det. Och vi är tillbaka till början igen. Allvarligt. Ah. Hopp. Eller hur? Och här var det. Då är vi där. Springer vi runt. Och här var det den. Och då är vi här. Måste ninja var den som dödade mig på ett. Två överlevde. Jag är mer rädd för magikerna. Så. Så här var det rakt fram, va? Ja. Här är bara följa till dörren. Och då tar vi inte. Inte ditåt. Ja, det är mitten som är teleport. Jajamän. Då hamnade vi. Så.
you know, bleeps that. Surprise them. Maxat bleebs. XP. Okay. Master Ninjas. Man. Det där är en ficka. Känns som att den där är... Någon av de här leder hem. Okej, okay. Jag tror jag tog rätt. Då ska vi se. Mm-hmm.
strange animal. Gorgon. Failed. So yeah. Sjuttioett. Är den... Är det samma nivå som draken då, eller? Nej, draken är på 8. Draken är 80. Så 70 är ju ingenting. Ser ni något annat jag missat? Nej. Okej, det där är ju... Det där är ju teleport hem. Den ska vi inte ta. Där verkar det vara någonting. Här är teleport. Oop. Jajamän. Har vi teleport där. Nu är kartan ganska fylld. Hello Murphy.
Lair of the evil wizard Verna. Office hours 9 a.m. to 3 p.m. by appointment only. The wizard is in. Ja, lite humor där i alla fall. Vi tar en backup. Dörr ska det vara där också. Han var inte själv. Jag antar att Roadman är... Verdna. Eller är det priesten som kastar silence? Kanske är priesten, då får vi vänta med identification. Vad var det där? Han bara... Dö. Ja, det hann att sparas 10 för 2:17. Jag har ju min backup. Kolla om det... Ja. Det hann sparas. Men det var inte bara lite brutalt eller bara kom in bara hej hej. Det. Aha. Vampire Lord. Level Drain vill jag inte heller ha. Level Drain på alla. Shit, vilket brutalt spel här på slutet.
Constantino. Är han helt... helt emot immun mot? Eller är det att jag har en... Ja, exakt. Jag vet inte om man kan skjuta mitt i en fight eller om det kan sparas mid-fight också. Det upptäcker vi nu. Nej, det ska inte sparas mid-fight eller vad. Ja, där upp, där har vi. Upptäckt värdena i alla fall. Kan man silensa värdena? Is it possible to silence värdena? Det är någon här som säger att your chances of winning if you don't spam tilt weight are minimal. Och jag har kollat upp tilt weight, det är den magi jag saknar, det är den sista magin för mages och jag har inte den. And even when you do, he has a good chance of resisting, making victory highly subject to RNG. There seems to be very little strategy involved. Just cast level 9 AoE spells hunting everything or your party dies. If you don't do that, you won't live long enough. Unless you're ridiculously overleveled.
cost Haman or Mahaman? ده من اللي تبصر اللي حامل اللي ما حامل ja, vi får se vad de... Jag försöker fortsätta läsa och se vad de säger. Någon annan föreslog Mabadi. Men den magin hade jag inte. Jag saknar magierna de pratar om. Silence verkar ju vara en fel taktik att gå i alla fall. Säg som att inte bli surprised i alla fall. Och jag har glömt timern. Vi har spelat i nästan en timme.
Du får ignorera att identifiera monster där just nu. Eller, ja. Fokusera bara på att försöka vinna. Men så störande att jag måste trycka ner två gånger. Jag vill trycka upp en gång. Okej. Vi kan testa en annan taktik. Alltså jag hade ju inte den magin, ja. Okej. Då var det helt plötsligt 17 000 vampyrer. För många vampyrer kvar. Jag dödade Verdna, men nu är ju vampyrerna kvar.
Nå, inte någon Word of Death. Spell points exhausted. God damn. Vi lyckas. Okay. Congratulations, you have completed your quest and the amulet is now back in the hands of your benefit ruler Trebor. In return, this grants you a boon of 250 experience points each. Nice. Additionally, you will be initiated in the Overlord's Honor Guard and thus will be entitled to wear the chaperon of his rank evermore. However, you must give up your equipment and import gold from the current expedition to pay for your... Huh? You must give up your equipment. Report to school. Nej. Va? Say what? Spel, vad gör ni? Vad gör ni, spel? Ah. Okej, okay, så jag har som...
Åh, det här var drygt. Jag har ju två val nu, typ. Försöka köpa till gear som jag har i affären och fortsätta på nytt. Grinda den där lootdraken lite mer för att få gear igen. Alternativt ladda om sparfilen jag nyss gjorde. Fortsätta med all gear som jag hade. För att försöka hitta åt alla monster på så sätt. Nej, inte när det här spelet gjorde en sån här curveball på en, liksom va? Ja, grattis, du klarade spelet. Oh, by the way, vi tar all din gear. Det gör vi. Va? Va? Nej? Det påminner att det har gått väldigt naiv ifall jag skulle vilja göra någonting med den. Jag trodde att jag hade gjort någonting. Något galet. Ja, men lyckligtvis menade de nog bara guldet som gubbarna hade på sig. Typ allt guld du samlar på dig i när du är nere i katakomberna. Whatever. Det lämnar upp i staden för alla att ta sen i staden. Så att jag antar att när de menar att de skulle ta allt guld så menar de bara att de tog allt guld man hade på sig. Inte det som ligger i staden. Tack och lov. Så att... det fick vi i alla fall behålla.
Samt att vi fick behålla... allt som vi hade hos... i affären. Fick bara plus ett hitpoint. Det var ju tråkigt. Nu ska jag rulla om dem. Se om jag kan få någonting. Kanske jag som är greedy nu. Två hitpoints, men då fick vi bara två attribut. Okej, vi verkar inte ha någon tur med HP, så att... HV 3 så är jag nöjd. Då fick jag 9 HP bara för att jag sa det. Men då fick vi bara 2. HP 3. Load. Ja, så. Jag vill backup på dig och ta nästa karaktär. Mm.
Ja, till Tovate fick vi där i alla fall. Och då hamnar du bara på två. Till tvätt. Ah. Ja. Långsvård plus två, va? Som vi vill ha. Thank you.
Så vad jag vill göra nu egentligen. Okej, 94 till exempel. Ja, det är på sista våningen. Så ner till plus 9. Okej. Det går inte att teleportera oss dit. Så 8 då. East och 2. Här då. Jag tror det är samma. Ja, exakt, det var samma. Nummer 73. Så bara minus 4.
Träffar man bort på någon random, då är det aldrig någon kista. Deeps har vi redan. Det är mycket sämre vapen nu än vi hade innan. Ja, ni kallar för help ju. Ni har resistance också mot grejer, säger jag. Såg jag nu. Ja, det är fortfarande skada. Vampire Lord gillar den alltid med väckna. Vampire finns dock här. Nej, med väckna, med värdena. Väckna är en annan. Annan. Så då har vi High Priest. Thank you.
Ja. Level Drain klarar vi oss utan. Jaha. Tappar vi våra... Nej, vi har High Priest fortfarande. Eller? Kanske springer. Dessa springa. Se om vi kan få några kistor. Teleport 882. 882. Tyvärr var de 70. Just det. Will of the Wisp har vi också redan behandlat. 78. Thank you.
Master Ninja har också redan fixat. Bara. Får inte det väl ha. Ja, vi har gjort ett första GG. Vi har spöat sista bossen. Så nu är det clean up. Det vart dock en rejäl curveball efter vi spöade sista bossen. Spilpa. Åh, tack för dina goda gärningar. Du har räddat världen. Här får du 250 000 XP till alla det var deras medlem. Men jag har en fantastisk idé. Vi tar även all din gear. Hej då. Så att jag har ingen gear helt plötsligt. Eller ja, jag har ju lyckats köpa tillbaka lite enkel gear, men
När vi har klart ut spelet så kollar jag där lite kartor. Om jag hade missat någonting. Men det ska jag inte ha gjort. Ingenting av värde. Igen. En runda till, sen är det väl dags för lunch. Lips. No surprise to those. Strange animals, nice. Runda nytt, Chimera 69. Kasta identification, ni kan försöka... Wow. Ganska ont, så jag undrar om vi gör så här.
cast the cube. Cast teleport. 8, 8, 2. Glömde vi identifieras saker, men jag tror inte vi hade fått något häftigt ändå. Fire Giants. Resist eld. Där vi är. Där är vi. Måste ninjas. Magar kommer sist. Jag har inte en aning om vart jag är nu. Ha, jag hamnade på första våningen. Okej. Första gången jag misslyckas med en teleport. Det kan ju vara riktigt farligt, liksom. Du kan ju dö. Teleportera in i en stenvägg.
Mortens gauntlets har fastnat där. Vill inte ge sig den där Mortar Resist Gauntlets. Se om det försvinner nästa gång någon text kommer upp dit. High Priest är 80 i alla fall, så den har en jäkla fin kista. You surprised the monsters. Okej, vad trevligt. Nej, texten försvinner inte. Så att den försvinner igen. Om jag startar om spelet helt. Eller nu om det kommer en kista. En textbugg här. Hitlas tron, ja.
ord tycker jag om. Här kanske det är något nytt. Priest. På dig. Hey, observe tech. Failed. Så ja, tack. Nu vill jag bara att ni dör. En fight till, sen drar vi upp till staden, fixar lite och så tar vi lunch. Är planen i alla fall, så vi lyckas med det. Så på sätt. Textbuggen försvinner när vi startar om spelet. Långsord plus 2 till samlingen. Fixa en backup. Nöj oss där, så fortsätter vi jaga monster efter lunch. Men det blir ingen platinum idag. Inte med när det blev så här. Men vi fortsätter. Vi fortsätter. Hörs efter lunch, exakt.